Här kommer en glad och nöjd Martina Lunde som tar sin första årsseger. Det blir ingen årsseger i fjol heller. Grattis Martina. Tack så mycket. Vi vänder oss lite upp så får de se hur snygg du är också. Ja, hur gick det här till? Ja, jag fick en snäll resa tredje invändigt och kom ut perfekt och hon spurtade väldigt bra. Ja, vad hade Percy Johansson sagt till dig innan loppet? Han hade inte sagt så mycket, helst inte döden, så därför laddade jag neråt ifrån början. Ja, och sen löste sig? Ja, löste sig perfekt. Hon var fint i ordning. Det låter bra det. Hur glad blev du? Jag sa att du gjorde segergest och det var ett tag sedan du vann. Ja, jag blev jätteglad såklart. Jag vinner inte så ofta, så det var jag glad för när man får göra. Och nu tar du ledningen i VFs Amerikaresa. Ja, helt otroligt. Kanonbara. Grattis till det här och lycka till framöver. Tack så mycket. Vi har även ägaren Johan Larsson med oss här. Grattis Johan. Tack så mycket. Du såg väldigt lugn och samlad ut under loppet. Var det likadant inombords? Ja, inte riktigt så lugnt som det såg ut kanske. Men vi vann ju för jul också, jag började bli härdad. Två segrar sen är lugnt. Ja, absolut. Grattis till det här. Tack.